Så högt upp. Så. Hej och välkomna till min stream. Det är jag som är Tobolito och idag ska jag spela Soma. Vi fortsätter på vår Terror Torsdag serie. Och vi spelade ju Layers of Fear förra veckan. Vi spelade klart det. Och då har vi gjort en liten omröstning och då vann helt enkelt det här spelet. Ja. Inga konstigheter som man brukar säga. Känns lite som min kamera är lite för stor, jag vet inte. Om det är någonting som krånglar eller någonting. Med ljud eller någonting så är det bara hojta. Så fixar vi det. Om ljud krånglar eller bild krånglar eller någonting så är det bara skrika till. Så fixar det. Skriv gärna en rad i chatten annars. Game mode. Safe. Ja, och lär andan i pulsmätaren så ni ska märka att jag är rädd. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. Bleeding? It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Just det, för jag var tjock, eller vad var det Jimmy du sa? Ashley, I need to du tell som you inte är smal, du har 69-70. Please don't make this weird. No, oh, it's not like that. Det är så här, why återblick now? Till who's David Munch? Max Payne. Det var också så här tecknade, fina, roliga. For what? Okay. Christ. Ett jävla liv. Object can't be interact with using höger. Höger. Yeah, I'm up. Jag är uppe. Hi, Simon Jarrett. Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay. Någonstans var. Well, I'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. Den har dött säkert. Du må upp och ner och vänta ögon. Precis som i alla andra spel. Kolla här, nej. Where did I put the tracer fluid? Press brown wild holding object. Det var fan det mesigaste jävla kastet jag sett någonsin. Come on, radioactive tracer fluid. Where are you? Jaha, det är den jag letar efter. Som man sa. Men kan jag inte bara kolla på det? Där, hooked. Oerhört trevligt ut. Och sen massa text. Jag skiter i vad den här boken handlar om faktiskt. You can use while holding object to move it closer. Okej, okay, check på det. Ja, kanske inte just den här. Tar den annan, vi tar den. Jättekrångligt att trycka mitten. Ja, skitsamma. Går vidare här. Mm. Fina kläder här. Fina kläder. Någon har... Här blinkar det. Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was... something you were doing. Kul farm. This weekend. Rolig kille där. Anywho, just shoot me a mail or something. Love you, miss you mean it. Alltså, det här spelet. Oh, messages. I swear, that guy has the memory of a goldfish. I even sent an email to remind him, didn't I? You text using in mapping minds.
Alla dessa jävla böcker. Jag blir så arg. Slänger ut dem. Eller ska man ta dem här kanske? Här. Går vi hit då? Det här blinkar det. Det måste ju vara någonting med dem. Då är det ju uppenbart. Nej. Nej. Nu går det inte med att lägga ut. En fin liten graf. 9-12 ska till doktorn. Get well soon. Det förklarar så mycket om min hjärna är konstig alltså. 5 för again for participate in our research. You can skip it for your play result Toronto. But since my guests are accessory in February schedule accessory Saturday. Ja. I'm happy to hear your headaches has become less frequent. Your latest showed your brain is slowly recovering. Ja, det förklarar så mycket. Enklare att få svar på. Oh, I forgot to hit send. I'm a jävla amatör. Ja. Better late than never. Då går jag ut då. Där. Mugg till. Ful liten docka. Nej, den har inte stannat. Eller? Kan det vara så att min mobil måste vara på? Jag tror inte den behövde det. Hur ändrar man att den inte slår på slår av sig själv då? Ska vi se här. Display. Skärmtimeout. Jag vill inte ha någon skärmtimeout. Skärmfläckare. Hemskärm. Fan, jag har inte tid för det här. Det är jag och Gunde, vet du. Kinda, kinda. Jag är 70 plötsligt. Men herregud, jag kan inte sitta och hålla på den här uppdaterad. Sake. Vad finns det nu under då? Låsskärm. Va? Ingen säkerhet. Hög hastighet. Ansikte, fingeravtryck, iris. Smartlock. Nej. Jag vet inte vart man stänger så utvecklar alternativ. Jag har inte det. Fan, vilken bra stream det här är alltså. Anpassa bildskärm. Enkelt läge. Skärm timeout. Efter en minut aktiverad. Aktivitet. Jag har faktiskt bara modellnummer där inne. Jo, jag utvecklar det, men jag har ingen... Energisparläge. Fan också.
vi testar. Vart var vi? Här var vi. Yes, tända. Öppna. Titta lite. Ja. Mm-hmm. Här är en toalett. Har vi varit med om förr. Nej, ingen basketspelare av mig. Tandkräm. Någon som duschar kanske? Här, nu var det inte den. Här, byxor och sånt skiter vi. Gud vad dammigt det var här inne. Bra rulle. Kanske ger den en 4. Just det, jag skulle dricka den till. Should buy something healthier on my way home. Vad fan så kan jag den bara? Oh, man kan ducka. Ett bra spel om man kan ducka. Är det inte jävligt mörkt? Till och med jag tycker det. Summer's coming. Hope it's a good one. Okej. Jag måste hitta den där då. Men här då. Jag tror att det är rak grejer. Ingenting där, ingenting där. En dammsugare. Oh yeah! Bullseye. Eller säger man inte basket. Varför hittar jag inte? Det var inte den här då. Det är den där flaskan jag har hittat. Åh, pizza. Där är den ju. Har ni hittat någon eller? Seriöst, den här mätaren funkar inte. Jag måste ha mobilen på. There it is. Yes. Feels like milk, but the taste, it's like suck. Varför kan han inte ha den bara på? Jo, det ska jag berätta för dig, ung man. Okej, nu jävlar. Nu ska vi göra ett till försök. Looking on a penny. För jag har ingen version grej eller versions tjota hej. Om då har jag bara modellnummer. Ja, men vart... Software info, jag har inte den. Det här är, den här mobilen har ingen software.
Men hallå. Nu får du inte hålla på sådär. Det här är ju superbra stream alltså. Skitbra att göra det här precis nu. Måste ju vara någon snabb kommando man kan göra för att inte stänga av den. Prestanda läge. Hög prestanda. Jag har suttit här sedan en halv, ursäkta. Jag är så ofta. Vänta, jag ska bara googla. Ni kan ju berätta en rolig historia så länge. Viloläge. Bla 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 bla, sorry, bla bla bla, you did baba. Tapping on about phone 7 gånger. Det kan jag inte. Går jag in i den? Ja, vi skiter i det.
Yes. Det kommer jag inte ihåg vad jag skulle göra bara för det. Downtown accident killing young woman. Children yesterday driving in the children red light causing a blind in the car. Blah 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 blah. As the car crashed into the passenger side, blah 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 blah. Blue trapped in her lap before the ambulance arrived. Her friends, the driver Simon. There you are. That's me. Survive, but will complicate the result. Believe. Blah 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 blah. Check på det. Hej. Oh, man kan springa bara. Fantastiskt spel. Så. Eller så letar du upp det. Det finns inte. Om man går in på om så finns det typ bara modellnummer. Och typ mitt nummer och sånt. Det finns inget mer. Hallå, jag vill gå. Får jag inte gå? Alltså det ringer hela tiden. Svara. Jesse. Hey Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. Thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out. Maddie from SNL? Hålla ögonen på honom, tror jag. He's coming in full time, working the comic section. That's Ashley's job. Yeah, well, forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Yes, take my table. Won't find me in a phone booth. All a big setup. Kan jag få röra på mig eller? Nähä. Jaha. Hello? Hello? Dr. Munchie? Where is everyone? Thought this place would be busy. Dum to dum to dum dum to dum. Whoops. Vad händer nu? Där. Hoppa ut bara. Så. Vänta kanske. Nu ska vi störa dem lite här på bakom. Nu ska vi se alla hemligheter. Anteckningsblock. Lägga där. Men sa jag till dig att plocka så. Page 56. Now to Nikojima. Moment of Blu-ray kanske. Så. Nähä. Reverse project. Fan, ingenting. Det var en massa anteckningar bara. Trail and error. Trail and error står annars. Put your scalpel away. The brain can heal itself. Det tror jag på. Nej, där. Allt får se. Nej, det får jag inte ta. Då tycker jag vi... Nej, precis. Det var säkert inget viktigt. Yes, kan vi skicka massa mail här. Paul, where are you? We are got a few hours. I got someone there. I got hold of... Let's do this. I saw your laptop in reception. Are you already here? Vad heter han då? David? Nej, det är inte jag.
Talk to Pace about using the lab this week. Blah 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 blah. Run test tomorrow. We should scan each of equipment. Pretty easy on Friday. I'm hoping Dr. Wilson sent somebody over. She has not. Hitta USB. Hallå. Vad exakt var ett USB? Där var inget USB. Där var ett USB. Chop chop. Men för helvete. Kan jag inte göra något med den? Åh, jag kan luta också. Det är den det säkert skulle in i. Det är det. Det måste ju vara någonting. Skit i det. This is the place, right? Must be. Han så jävligt. Let's just call Machu. Mysigt. Great. Got his phone turned off. That's okay. I can figure this out. Dr. Munchie? Can you hear me? Hello? Dr. Munchkin? Jaha, ska vi leta efter en... Eller? Ska vi leta efter ett jävla kod då? Det blir ju säkert jättelätt att hitta. Kan ju vara någon av de här. Inte den. Inte den. Inte den. Vad är det här då? Nej. Här då. Varför skulle ett lösenord stå där? Eller en... Här står det såklart. 2501. Titta nu på killen som klarar spel. Oh ja! På USB eller? Är det amatör eller? Här sitter man och dominerar totalt på sådana här spel alltså. Press and hold shift while moving. James. I could call you James.
I will call you James. First aid där jag behöver. Det är lite gott helvete annars. Yep. Na. Development, aha, mhm. Var det bara jag? Wow. Får man pilla lite här? Jag kan inte göra något. Där, toapapper. Nej, det var en bugg. Släng vårt helvete. Titta vad mycket det laddas här. En spruta. Den tar vi. Det är roligt. Det här då. Glasflaskor, släng vårt helvete med. Stolen, bort. Stänga av alla servrar. Så jävla bra. Nu vart det jäkligt mörkt här inne, det kan ju till och med jag erkänna. Ett till USB. Vart har vi datorn då? Jag ser ju inte ett jävla skit. Vad är det här då? Mus. Precis som jag gör på jobbet. Jaha, den var på ja. Det går ju fruktansvärt mycket. Mm, jag ser ju ingenting. Den där kan jag inte ta i. Tror inte. Eller? Kan du bara lyfta upp fanskapet? Vad är det här då? Här var något. Nej, det var inget här inne. Åh. Bra idiot. Idiot hela dagen. Vad är det här då? Nu har USB-et försvunnit. Jag tycker vi går vidare med våra liv. Tja grabben! Oh, hi! Tja! Hi. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie. Dr. Munchkin? Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah. It's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction. To help people like you. Not you too. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. Yeah, I'll read it. So, what exactly are we doing? We're going to do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition. So it's not just a study. This will actually help me. I should hope so. Otherwise, this would be a huge waste of time. Idiot. You know I have a serious condition, right? You heard about the car crash, the X months to live deal? Yes, I heard. Must be hard having to hear that. Baby. As you know, it's because your brain is weakened so much because that it can start to bleed is every so often. Liten, so and if it ever gets real bad, it will kill me. Well, we probably can't restore your brain completely, but we should be able to make those X months turn into years, decades even. If you take care of yourself and don't do anything too crazy,
We should be able to get you to outlive the best of us. Var inte det här nytt typ? Tror jag för sig inte, i och med att den var... inte världens dyraste spel. Kolla, min hjärna. Please, have a seat. Tack. Jag hoppas det går inte går fel nu när jag sätter mig här. Lite Half-Life över. You are Simon Jarrett, correct? Right. Correct. Canada, Munchie. Born 1988, July 16th. Right. Flat neurograph. 86. Good. Nay. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. That's so. Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Chase. Nu blev det ljus då. What happened? Hello? Mr. Munchie? Did something go wrong? This isn't funny. Nej, det hör ni. I'm not supposed to put myself in. Det är fan inte roligt. The hell is this place? How did I get here? I can figure this out. I just need to stay calm. No need to make things worse. Nej. Vänta då. Ge mig jävla dräkt nu. Nu har inte jag någon, jag har inte kollat upp någon sorts story överhuvudtaget. En grön knapp, den måste jag trycka på. You text using, ja, oh, jo. Jag blir så jävla arg. Nähä. Hjälp. Ska inte den här knappen vara orange? Nej, jag kan inte göra något. Kan det vara den där stora knappen som blinkar där? Precis! När nu jävlar. Här kan vi ta massa grejer. Okej. Måste ju kunna göra någonting istället för att bara titta på dem där. Öppna upp då. Tack. Men öppna. Men är du helt jävla dum i hela huvudet? Men öppna dörrjäveln. Grön. Insert. Omnitool. Omnitool. Och vad fan är det där då? Sko. Okej. Vi ska ha ett verktyg. Så långt är jag med. Det lurar man inte i första taget.
Jag ser ju inte vad det står. Nej, jag river hästet. Verktyg. Här, låda kanske? Nej, det var ingen låda. Jävla stol, helvete. Här är det. Jag vet inte, det här är... Alltså det är helt omöjligt att veta. Ja, men... Du får fan ge dig. Ja, men det står ju här ditt jävla miffo. Sån där ska det vara. Sån där. Och direkt där borta. Där. Nej, det var en sko till. Men jag svär på att jag inte har sett. Är det här då? Är det här någonting jävla... Jävla skit. Där har vi. Ja, det gör inte det lätt för mig ute. Vad är det här då? Nej. Seriöst. Allt är det taket. I alla jävla spel. Det är någon jävla skit i taket. Nej, men seriöst. Okej, nu jävlar. Nu. Kul. Watch out. Au. Nej, watch up är det. Nej, det kan inte vara. Nej, jag kan inte stå ut utan. Och hej. Det var för lätt. Jag tänker mer avancerat än så. Ska bara ha sönder saker. Krax. Eller spelat. Det är så himla typiskt dig. Så.
Då börjar den här jävla musiken. Vad är det här då? Fin dusch. Toa. Lite matställe. Ta en kopp kaffe kanske. Det var jävligt mysigt. Alltså, vad är det med folk att kamma sig? Kista. Här. Där borta var det låst. Break room, observation tower, observation tunnel security. Nej, det kan jag inte öppna heller. Åh, häftiga grejer! Robotgrejer säkert. Jättefint. Det där är så roligt. Det var ju enda stället jag kunde gå in på. Där ser det inte snälla ut. Oh fuck. Hey you. Can you talk? Nej. Can you talk like the others? Nej. Why are you like this? Och varför är du så där? En ful fan. Är det jag som hänger uppe i väggen? I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell. So I'm gonna shut you down. How did I do that? Heh! Så jävla rolig ska vi ta den nu. Okej, okay, jag behöver kolla efter någon sorts avklippningsgrej.
Oh, fuck. Måste öppna. Eller? Ja, oh, kan jag trycka nu kanske? Ja, det är perfekt, jag inte. Tänk om hon hade den lyxen. Ja, nu är jag i alla fall hittat den där. Det var ju säkert anledningen till att hon skulle in här. Nu är jag sådär himla högt upp igen. Nej. Ja, vad fan ska jag ta vägen då? Jävlar! Shit! Men hallå, du ska inte tvätta, ska du inte se mer? Då fan prioritera dina dagar. Längre bort. Det var en till, ja. Mm.
Här då, färm. Ska du inte se mer ikväll? Service console up to 3, including pilot seat activated. Men fy fan vad jobbigt. Louise Meron. Hit with a tall ship. Oops. I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos 2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't wanna get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. I don't want to hear you barge into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus or whatever the hell they're doing over there. Oi. There. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos 2 security operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck. I know they do. Okej. Okay. Man öppnar dörrar och shit med den. Du får inte tillbaka skiten. Ja, där. Nej, hallå. Varför kan jag inte få tillbaka den för? Och varför var det så jävla mörkt helt plötsligt? Seriöst, jag kunde ju inte ha någonting. Är det någon som fattar varför inte jag kunde ta bort den här? Förut. Då måste det vara den här vägen. Men. Jag fattar ingenting. Varför kan jag inte... I know they told you that field technicians would get full access. To...
Okej, jag behöver ett chip alltså. Jävla mörkt som ser inte något. Jävla mörkt. Det verkar vara så här. Jo, jag vet. Men det gick inte. För man kan inte unchecka det. Är han lockade liksom? Nu går det. Nej, det gör... Den här var ju på förut. Okay. Jag kommer snart. Jag ska bara gå och säga godnatt till en viss person.
Det gjorde det inte alls. Pulsen gick inte alls upp. Jag visste att någon skulle säga det. Men ni kan ju fundera på varför den här inte går att ta först. Nej, för helvete. Skojar du med mig eller? Ja, du kommer inte heller på det, Spelax. Nu är jag 56, nu är jag död. Deep activated. Kolla nu jävlar, nu händer det. Jag hatar den här musiken. Hör ni till din musik nu? Ni har ju viss musik nu, skärp er.
Det är nu det ska komma ett så här likflytande SB här. Det skulle jag ha gjort. Nej. Men du har på din killa team. Felax. Back and different thick structure get there get choke. Den är frågan var det här till vänster då. Här med så ser det lite viktigt ut. Okay. Den där jävla låda jag hittade slängde jag bort. It doesn't hurt anymore. Alltid pill i håret. Inte samma dörr öppna så är det sånt tråkigt. Och hej, check fram. Fruktkillen kommer alltid två gånger. Nej, nu tar det jävligt lugnt här.
Jag bara impade att jag gick in i det där jävla mörka rummet. Jag vet faktiskt inte om den här pulsgrejen funkar, Felix. Skulle haft den igång när jag körde... Layers of Fear. Men vad var du uppe i då? Eller det funkar ju förut när jag hoppade och studsade som jag blev idiot. Men här liksom. Nu har det ju kanske inte hänt. Det är kanske mycket. Det är något som rör sig här framme. Don't touch the structure, Jelly. Can't confirm its effects on where issue has been reported. Can you hear me? Ser du ut som det? Error. Ring supporten. Help up. Vilket tvål ska jag stoppa det här nu då? Fingra hålet till höger. Fick ett hål till höger. I need it. Okay. Why? I was okay. I was happy. Nej, vi tog livet av henne. Wow. Alltså du springer ju som jävla tok fram och tillbaka. Vi ska se vilka som är inne här då. Mitrastadtredat. Vet inte vem det är. Färm och Spedags. Det måste vara Fredel. Har vi missat kakmonster? Tyckte inte den, det var kul, har hon sagt något? Nu ska jag se här, boot sequence. Bra ut. Hej. Thank you.
Men det är liksom händer inget. Sequence. Tryck när det är i gröna fältet för fuck's sake. Fan, man måste ju vara ingenjör för det här spelet. Jo, jag vet. Vad hjälpte det där med då? Inte ett jävla skit. Där. Ska läsa en bok istället. Jo. Vad gör jag nu? Oj, oj, oj! Woop, woop. Nej, du hade inte alls rätt. Det var ju jävligt svårt att gissa att man skulle trycka på ett speciellt sätt. Vad fan händer nu då? Jag skulle bli ingenjör. Can you hear me? Hey, hey. I hear you. Upslot, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. Ja, men du såg att jag tryckte på right gröna fältet. It was like a seat. Jag gjorde det massor om. What's your name? I'm Simon Jarrett. James. And what are you... Oh, damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Oh shit, Chark. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Oh. Call center it is. Bra ut. Ska gå ner där, då ska gå mitten. Hoppa kanske. Det hann jag inte göra nu.
Men du. Wow, shit. Vart ska jag då? In där är det uppe här. Kom här då. Nu då. Holy crap. Jag vet inte varför. Är det någon som har hört något om från någon? Om det, de tyckte det var trist eller någonting. Uppe i en 17 nästan. Are you human? Shit, did my body give it away? I try hard saying mystery. Yeah, I'm human. Are you? My name is Simon. Do you know anything about this place? Oh, you knew. That makes us slightly less weird. Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am. So, where are you exactly? Are you for real? Det är bra, damn it. Spelaps, eller har du hört något från Kock kanske? Han var inne förut. I'm not seeing it. I see a machine, a robot talking. What the hell are you looking at? I'm here. See? Okay. I just didn't expect you to look like that. You're really hung up on appearances, you know that? Utseende fixerad. How did you hurt yourself? Not sure. Blacked out pretty bad. Can't remember how I got here. What do you remember then? I was in the pilot seat, remoting a UH. UH? A universal helper. You know, a robot like these things, but livelier. Anyway, I was just dealing with some heat shields, and that's my last clear memory. You were remote controlling a robot. We do it all the time. Robots are too unaware to deal with some stuff. Intuition doesn't grow on motherboards, you know? Did you maybe get trapped in the robot somehow? Your mind is pretty tightly wired to the helper, but... nah, pretty far-fetched. Jag orkar inte prata med honom. Okay. Hey, I can hear you moving. What's wrong with you? Everything. Listen, I don't want to alarm you. But I think you might be trapped in a robot. I'm telling you, get your eyes checked. I'm right here. I see both my hands, both my feet. Ja, det finns. When you remote, all you see is like a video feed from the helper unit. Your own body is entirely out of the picture. Oh. Här är ingen väg alls, liksom. Här kan jag inte göra något.
Och försvann det andra stockholmen. He's dead. Jag tror det. Fan vad klyftor det är alltså. Samken. Alltså är det inte jävligt mörkt? Då kollar jag streamen istället. Någonting där inne. Jag ska tolka man det som att när det rinner vatten det är tål. Det är inte det en bra grej. Här till en. Amy. Up. Grejen som var på väggen där uppe kan vara viktig. Vilken rabbel lapp. Okej då. Heta. Turn around. We sealed up Cylon to keep it working. Don't fuck it up. Carl was not my fault. Okej, okay, så det är de som har gjort det där uppe. Det såg ut som att det fanns en dörr till här borta. To-do list. Vad jag undrar är vart Amy and Carl had those buddies. Vart den där jävla roboten är. Nu ska vi pilla igen. Jag får tolka det som att jag sprang ifrån honom. Nu ska vi koda igen. ID. Vi går tillbaka till han Carl kanske.
Alltså, den där saken där nere gör mig livrädd. Jo, jag vet, jag ska kolla in den där, men jag såg att den här dörren var öppen, eller var tillgänglig. Ingenting där, ingenting där. Ingenting där. Här har vi någon. Så jag hatar den där jävla idioten där nere. Norr 722. Norr 722, norr 722, norr 722. Norr 722, norr 722, norr 735. Found and shut down one of the highlighted sections of the World Power to the Communication Center. Okej. Okay. Då är det ju här nere där han höll på att dö och sen där inne där jag ska bli. Såklart. Off storage flow. Ja, för fan, släpp flow på allt. Och sen var det 0722. Status. Jävligt död. Heat shell bara turbon överheat och lambo blackout. Oh my god, blackout. Delta server blackout. Heat shield power burnout. Varför tycker jag back helt in? Här, upp, ner, upp, ner, upp, ner, ner. Och jävligt ner. Så. Wow. Cool stuff. The black box is the procession instrumental sidebar server. When they shit blah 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 blah. Overage data blah blah blah. Body temperature, the brain was active blah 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 blah. Jag vill inte ha det där ljudet. Jag kan ta ena. Det är ju fantastiskt. Vad ska jag göra med det här nu då? Fuck. Jag hatar den där. Jag ogillar den så himla mycket. Där, ingenting där, ingenting där. Nu ska vi... Har någonting med saker att göra eller? Nej, det var inget mer. Nu tar det jävligt lugnt där nere.
some help. Pratar med honom. Nej. Jag kan inte. You okay? Can you hear me? Hello? Hey. Hello? Hey. Hello? Can you hear me? Okej, man ska fast stänga av den här. Någonting öppet nu. We strain the system if we pull the lever. Never. There's no turning back. Make sure you want it bad enough. Vill du? Ja, för fan, klart jag vill. Jag gillar inte det. Det är ingenting här uppe. Här har den varit. Här var det inget. Wow, fuck. Vad gör jag nu? Ska jag stänga av strömmen igen? Det ligger inte i fel rum. Inga andra. Fanns det mer för... Det fanns ju... Där jag var inne och hämtade sprutgrejen. Eller den där. Och
Och sen fanns det där inne, jag hittade den där grejen som gav mig minnen tillbaka eller vad det är. Och så fanns det grejer där uppe där det var vatten, grejer som läckte. Och sen dit jag körde nu. Vilken dator menar du? Okej, vad menar du att jag skulle göra där då sen? Just det, jag har öppnat en av portarna. Ja. Men det stod ju att någonting skulle börja då, eller någonting skulle fixa sig. Jag är tveksam till att... Just det, den här porten här upp kanske är fixande. Oh shit. Eller så ska jag ner. Vad tror ni om att låsa ut honom? Nej. Nu är den grejen där uppe öppen. Vi springer upp. Fuck, den är inte öppen. Fuck. Shit, vad var det så på? Jimmy, som du säger. Inte dra i spaken så här på en stund. Fuck. Ja, den spaken. Ja, jag vet vilken du menar. Ska
när ska jag veta att jag kan dra i den liksom? Supervision. Adams decided to leave Amy, Asaro, and Kalsanka to execute the automatization process. And I bet they're thrilled about it. I just wanted to let you know we're on schedule and I'll talk to you tomorrow. All right, I'll pass on the hold check. Jonesy, nothing going for an evac, am I right? It will do. I wanted to introduce you to Amy and Cal. They'll be doing the talking as soon as I leave for Theta. Say hello. Hey, Theta. Hello. Hey, guys. I'm Peter Stress, new dispatcher at Theta. Just let me know if there's anything I can do to help. I suppose that's it. I'll see you real soon. When we arrive. All right, Jonesy. Have a safe trip. Hey. Hello? Theta? Absalon. What's up? We could really use direct contact with Heather. Site service engineer Wolchek. Direct links are almost impossible to establish. The Lumar relays are basically junk at this point. You can send messages via the comm center. If you want, I'm pretty much always here, ready to relay anything by hand. I know it's a shitty system, but it's all that works right now. All right, we just have to make do. Got you later. Hello? Peter, was it? Yeah, I'm here. What's up? We're getting out. I just want to tell you that I'm going to seal the comm center now, so this is definitely the last you'll hear from us. If we don't show up in the next couple of hours, send in the cavalry. Hang on, what's happening? It's still the same plan, right? Yeah. We'll head for the shuttle and ride it directly to Theta. Okay, good. I'll rally the troops for a welcome party. That I like to hear. Men jag kan inte gå ner igen.
Okay. Hey, are you there? I found the dome ceiling. Oh, that's better. Simon, was it? Jared. Simon Jared. Hi, Simon. I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet? Me? I was hoping you'd have some answers. I probably have some. What do you want to know? Where do you even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people? Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work? The Grimoire in Toronto. Is that really important? No, I mean, where did you work at Pathos 2? I don't know what that is. That's unexpected. Did you come directly from Toronto? Yeah, I did. And it was very unexpected. Have you seen any people? Like, staff or field technicians? Only robots. Crazy ones. Except for one. Crazy. I think he said his name was Carl. He was okay, but I'm pretty sure I accidentally killed him by turning off the power. Oh. Well, you know, robots don't feel anything, so... So skit I dem. Yeah. Oh, what was that? Whoa! Whoa! What's going on? I think this place is about to collapse. What do I do? Simon, come to Lambda. How do I get there? There are sound trains connecting all the sites. Find one and come here. Där tänkte jag avsluta för veckans terror torsdag. Jag hoppas att ni har det står i save där. Så jag hoppas verkligen det sparas nu. Load. Va? Ja, 2303. 2303. Jag hoppas ni har gillat det här spelet. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte var bra och vad som var mindre bra. Dels på streamen och i spelet såklart. Sen får ni gärna följa mig på mina sociala medier. YouTube, Facebook, Twitter. Det heter Tobelito. Där lägger jag upp lite nyheter som händer som jag tycker är viktiga. I spelvärlden. Och ja, lägger upp lite videos. Ja, så ses vi nästa torsdag. Det här kommer ju köra nu framöver på torsdagarna, terror torsdag. Så jag hoppas ni följer mig då också nästa gång. Annars får jag tacka så jättemycket för att ni har tittat. Och så får ni ha det så bra. Hej då.